osökt in på år 2011 då cirkusen kom till byn. Välkomna våra egna speciella clowner. Kristin, Jenna, Monia! Mina damer och mina herrar, dags för cirkusbanan. Popcorn till barnen, klubbor till mamma, upplösbara får till pappa. Kom och se den elastiska tanten Gudbrit eller den skäckiga damen Hassan jonglera med sina brinnande bollar. Köp, köp, köp! Dags för cirkusbanan! Stark odor. Wow, wow, wow. Usch.